Välkommen tillbaka till oss. Japp, nu är våran lilla paus över här och vi ska sätta igång igen och släppa filmer. Ja, Och det blir förhoppningsvis lite hårdare tempo då vi ska släppa Ja. lite extra bloggar så att vi kommer ikapp. Vi har mycket material vi har tagit Ja. i jul och nyår och där mellan 3 veckor uppehåll har vi haft. Och vi befinner oss på ett riktigt så här smultronställe, drömställe. ja, Och här ska vi vara nu i 4 dagar då. Men det kommer filmer om det också, var vi Ja. befinner oss. Ja, i dagens film så får du vara med om lite hur det är att bo här och hur det är att åka husbil på Gran Canaria framför allt. Och vi fick träffa ett proffs på det i alla fall. Va? ja, det fick vi. Ja, vi ställde frågor till han och han har bott här i 11 år. Va? Så att, om ni hänger med så får du vara med på han när han berättar om de här öarna. Och han tyckte att Fuerteventura var bra. Ja, det tyckte Ja, han. och nu är det bara ett par veckor kvar så drar vi dit. Men det kommer filmer om det också. Vi ska åka vidare här nu och på öarna. Ja, Och bergen har inte vi sett än, va? Men det kommer det också förhoppningsvis. Det var en liten storm här strax Ja. innan jul, va? Så att, det var lite väl mycket snö ja, precis. som hade kommit. Ja. Men vi ska dit upp också Ja. någon gång. Ska vi göra. Och ni hänger med. Ja, det är klart va. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen där havet är blått. Freedom living, vi reser tillsammans i kärlek och värme, vi lever vårt hopp. Freedom living. Ja, här har vi Svenskgänget då. De här 2 raderna då. Så det är helt okej. Hade vi långbord här mellan bilarna då igår. Det var riktigt mysigt. Ja, vi hittade ett härligt par här. Anders och Ines var det, va? Ja. Och här sitter själva presidenten av Gran Canaria-grupperna. Ralf Leingren. Och vad är det som lockar folket till Gran Canaria? Vad var det som lockade dig hit? Det finns ju bara en sak och det är värmen. Okej. I kombination med Försäkringskassans blåkort som gäller här. Och tryggheten vi har att vara inom EU och ändå uppleva värme. Nu ringer hans telefon här också. Ja. Så, nu är samtalet över. Det var regeringen som ringde. Frågade om en gubbesin skulle ha lite mat. Ja, var var vi någonstans? Ja, vi är varför man åker till Gran Canaria. Det är jävligt enkelt. Det är för kallt på fastlandet på vintrarna och det är för varmt där på somrarna. Det är underbart i Spanien vår och höst, men allt däremellan är det ju inte så himla bra. Finns det några nackdelar med Gran Canaria jämfört med fastlandet? Ja, det är att det inte ligger på fastlandet. Okej, det tar lång tid att åka hit. Ja, det är en lång båtresa som många drar sig för och det kostar lite sekiner så man måste... Men det är ändå billigare än att bo här på hotell. Ja, det är det ju. Ja, för om det nu kostar en 20-30 000 fram och tillbaks hit så bränner man ju det på 2 veckor om man tar in på ett hotell och flyger hit. Ja. Hur är det med servicen på husbilar här på ställplatser och parkeringar och campingar jämfört med fastlandet? Ja, vi har ju en helikopter här nu som kommer överrösta mig. Men... Ja, vi väntar sig åka över. Helikoptern förbi här igen. Ja. Nej, men om man tänker sig Gran Canaria och Teneriffa har ju resurser. Teneriffa har egentligen bäst resurser med campingar och fricamping och ställplatser och sånt. Finns även på Gran Canaria. Men det stora med Kanarieöarna, som alla kanarier själv, de frikampar ju. Det är typ 95% står ju utan kostnad. Och det är väldigt generösa regler på öarna hur man får stå. Okej. Hur ska man utrusta sin husbil om man ska till Gran Canaria? Måste man vara helt självförsörjande praktiskt taget? Ja, man bör ha solceller, litiumbatterier, LPG eller byta spanska gasolflaskor. De flesta ställen, det finns till och med campingar som inte har el. Så att vi står på ett ställe just nu som är en ställplats, men de kallar det för camping. Men här finns ingen el. Så solpaneler är bra att ha. Hur funkar det att tanka LPG här på Gran Canaria? Det heter autogas och vissa mackar går det alldeles utmärkt att tanka. Vissa mackar tycker att man inte ska tanka fritidsgasol för det har en annan momssats. Okej, samma som Italien då? Ja, fast
Jag har aldrig själv haft problem, men jag har hört andra som har haft problem. Men för min del funkar det. Okej. Vad är det sista rådet du kan ge till de som kan tänka sig att ta färjan från Huelva eller Cadiz till Gran Canaria och Teneriffa? Vad är det ett råd att ge till dem? Kom hit. Finns väl inget bättre att vara på vintern. Man, i fastlandet kan det vara 7 grader mitt på dagen i december. Se här. Okej, Här kan vi bada till och med mitt i vintern. ja, du driver det på Facebookgrupper också. Kan du rekommendera dem till våra tittare? Ja, men då kommer det ju så många hit. Men, men gå in på Husbil till Kanarieöarna, en Facebookgrupp. Där är i stort sett alla som kommer hit med husbil går in och tittar där någon gång. Där kan man få tips av erfarna personer. Ställer man frågor där så i stort sett alla som har varit på öarna läser det och kan ge bra råd tillbaka. Vi har ju bland annat Anders här som sitter bredvid. Han har ju en annan approach än mig. Jag är ju mera frikampare, han är ju mera kampare. Så våran gemensamma kunskap är väldigt bra och kompletterar varandra. Okej. Vi brukar väl kampa så det är typ 3% när vi är här. Det är väl de man kallas för kampare. Ja. Så 97% frikamping. Ungefär. Det finns ett annat tips. Att om man nu gillar frikampa, man gillar att stå nära havet vid natur, så finns det en liten ö som är allas husbilar favorit. Och det är Fuerteventura. På Fuerteventura måste man stå gratis. Det finns ingenstans att betala för övernattning. Och lite här och där kan man tumma toa och fylla vatten. Riktigt fint ställe för husbilar och frikamp. Kom det inte en regel där för något år sedan att man får inte stå närmare än 200 meter från vattnet? Det är ingen husbil som har hört talas om det, för alla står. Okej. Finns det någon service på Fuerteventura att få? Ja, det finns ett 15-tal tömningsställen för toa. Både bensinmackar och kommunala servicestationer. Många mackar säljer vatten. 1 euro för 50 liter ungefär. Och det är väl allt man behöver som frikampare. Ja, precis. Kommer vi till det här med kostnadsläget här nere också. Priser och sånt där. Är det billigare på fastlandet? Ja, det är bara 7% moms här på öarna. Hela fastlandet har ju 21% moms. Okej, detta är ett skatteparadis med andra ord. Absolut. Här kan du fortfarande tanka för under 1 euro liten. Det hittar du inte inom hela EU. Så att det här är ju EU vad gäller personer och sånt, men vad gäller gods så är vi utanför EU. Utanför EUs skatteområde. Nej, så här är det billigt med drivmedel. Finns inga konstiga beskattningar. Under 1 euro liter. Gasolen är också billigt. Ligger ungefär 20-30% under fastlandet. All mat är ju bara 7% moms. Och sen finns det en sak, men det gäller hela Spanien. All sjukvård är gratis. Det går inte att betala för sjukvård om den är offentlig. Då måste man gå dit gratis. Det är ett hårt jobb. Och sen har vi då, om man skulle lämna husbilen någonstans, så är ju faktiskt kollektivtrafiken gratis om man åker mer än 15 gånger under 3 månader. Okej. Man behöver inga bussbiljetter då eller? Får man tillbaka pengar på biljetten man har köpt? Ja, man ska ha ett månadskort och blippar man det där månadskortet mer än 15 gånger under 3 månader så är det gratis framöver. Okej. Det låter jävligt bra. Så alla som pendlar till jobb eller någonting annat, de har inga kostnader för det. Okej. Det låter jävligt bra. Ja, det finns mycket som är bra. Det finns, men de borde lära sig svenska, men det är lite dåligt med det. Ja. Men trots allt det bästa med Gran Canaria är att det är solsäkert. Ja, väldigt solsäkert är det. Det enda som man har här är ju Kaliman då. Sandstormarna från Sahara som stör lite grann. Och de kommer rätt ofta, men för det mesta är inte kalimerna så farliga. Men det händer ibland att de är riktigt. Och har man astma eller dåliga lungor på något sätt, ja, då kan man drabbas hårt av det. Men Då är en normal frisk drabbas inte. Räcker det med vanligt munskydd och rekommendera då eller räcker det eller? Nej, min fru har ju astma så att hon brukar vara inne då om det är riktigt förjävligt. Jag skiter fullständigt i det. Jag är ute och åker motorcykel och överallt. Ja. Du sköljer ner sanden med lite whisky. Absolut. Den är också billig. Ja, jag tackar dig Ralf för den här lilla pratstunden här. Hoppas att tittare fått lite kött på benen. Tack så du ha. Okej. 29 november. Japp.
Och här baks in i Guantanamo restaurangen som vi besökte en kväll. Nu är det redan lördag. Husbilsträffen började i tisdags här och vi hade ett långbord där. Jag hade ingen kamera framme. Så vi skulle umgås istället. Vi tog bilder bara så. Ja. Det var ett långbord här ute på tisdagen och så gick man runt och tjötade med lite folk där. Och sen på onsdag kväll var det gemensam marsch klockan 7 till den här restaurangen där bakom och helt underbar mat var det. Men det var lite hög musik tyckte jag. Och hög musik och hög volym. Det var som en skolmatsal. Ja. Det var svårt att höra vad man sa för det var så mycket, det var helt proppfullt. Det var flera hundra gäster på den restaurangen och jag läste i kommentarerna där lite grann att den restaurangen måste man boka en vecka innan. De var riktigt duktiga på mat var de. Ja, det var det faktiskt. Ja. Och vi fick höra lite en intervju med Ralf också där då. Och hoppas det lockar fler att åka till Gran Canaria istället för fastlandet då. Ja. Det är en liten kostnad då. Vi kan säga att våran kostnad var 15 760 kronor enkel väg. Det var våran alltså. Det är våran. Det går att komma betydligt billigare undan. Våran resa tog 35 timmar från Huelva med Fred Olsen. Ganska exakt. Och man kan komma undan med 8-9 tusen också om man vill. Det är många som har gjort det. Men då har de bara en liggstol. Och många djur. Och sen har man inte någon bil så kanske man kan komma undan för på tusenlappar. Om inte har någon bil heller. Ja. Ja, och sitter i liggstol hela resan bara. 35 timmar på 1000. Så det finns alla olika möjligheter. Det bästa är om ni provbokar. Vi har fått så mycket frågor. Hur lång tid tar resan? Och vad det kostar och allt det här. Vi har fått vi ska inte mellan 50 och 70 stycken som har frågat det. Va? Så nu säger vi det en gång för alla. Så mycket gick det på för oss. Och det kostar minst lika mycket tillbaka. Och vi undrar oss det. För här har vi sol 7 dagar i veckan. Och varmt och gott. Behagligt. Det är inte den norrländska värmen. Nu hade vi vick nu från bilen. Vi ska till stranden här nu. Vi hade cirka 25 grader i bilen inne och 23 ute. Vi har dragit ut markiser så det hjälper till lite grann då. För vi stod på en ställplats camping så man kan dra ut markisen då. När vi var i somras uppe i Norrland där, så hade vi 38-40 inne i bilen. Det var för varmt för solen gick aldrig ner. Men här blir det lite att det går ner. Det slutar att värma i alla fall på natten då. Så är det med det. Och Fuerteventura hade lite missvisande information innan att det finns någonting där. Det finns inga ställplatser och campingar på Fuerteventura. Och Ralf sa där i intervju. Men det finns några ställen att fylla på vatten och tömma toaletter och sånt. Så det finns ju. Men det är fricamping som gäller på Fuerteventura så ni vet det. Och den ön rekommenderar han starkt då. Vi kanske ska avsluta vår resa med Fuerteventura, Lanzarote och ta färja från Lanzarote till fastlandet. Man vet aldrig. Men vi kommer göra så med våra resor att vi kommer att snurra runt här nere i Mogan, Puerto Rico, det här området ett tag. Och sen rör vi kusten sakta uppåt då, antagligen. Ja, så finns det en busshållplats här precis utanför ställplatsen då, så man kan ta bussen in då till vart man vill. Puerto Rico, Playa del Ingles och sånt där, eller även till Las Palmas då. Och en bussterminal finns andra sidan vägen då. Så att det finns ju bussmöjligheter här om man har för stor husbil. Men vi har inte tänkt åka buss i alla fall. Nej, vi har ju 2 katter vi måste ta hand om. Vi brukar ta sådana små korta turer på ett par timmar ut bara. Och sen kommer vi tillbaka igen. Vi kan bara bli en timme här till stranden och tillbaka igen. Så att vi har alltså kopplat av på den här ställplatsen har vi gjort. Först var det ganska rullians där i 2 dagar. Det var så mycket nytt folk man träffade. Det var väldigt trevligt var det. Sen har det droppat av massa folk här. Så det var ju bara vi och 2 till som är kvar. Erik och Anders då. De är kvar då i varsin bil. Så är vi kvar och de stannar till imorgon tror jag. Eller övermorgon måndag. Vi stannar kvar till imorgon då. Och den här duschen, vad tycker du om den där borta då? Servicehuset. Det var kallt i början men sen gick det. Ja, det finns ju ingen el på den här ställplatsen heller va. Alla har solpanel så det måste man tänka på om man åker hit ner. Serva bilen ordentligt hemma. Alltså med all utrustning man kan tänka sig då. Börja använda toalett och dusch. Det är viktigt att göra det. Om man frikampar då. Men här fanns ju dusch då. Men de var ingen varmvattensberedare där. Så att det kom ju kallvatten då. Så jag hade 3 sekunder lite ljummet vatten där som låg kanske ytligt då, i någon slang någonstans. Va? Så jag hoppade in under duschen snabbt där. Fick ett ljummet vatten. Kanske var 28-29 grader, jag vet inte. Men man piggrar till i alla fall gör man ju. Det går att duscha men det var inte så bekvämt var det inte. Men det går.
kroppen är varm och så kyler man ner sig och så är man väldigt kall länge efteråt. Känns ju fräsch gör man också. Ja, men nu går vi till stranden här gör vi. Ja. Och så finns det. Ja, här bakom har vi ju Playa de Tauro då. Här bakom, va? Vi kan inte filma det så mycket barn och familjer så att vissa är väldigt lättklädda också så att sånt vill vi inte ha med på våra filmer. Nej, där går gränsen. Men jag hittade en ställe där, restauranten Vistamar. Vi kanske glider in där och tar lite bedövning. Vi ser ställplatsen här, det är bara 100 meter fågelvägen men man får gå upp till stora vägar och så ner igen. Så det är 300 meter ungefär till den här stranden. Det är en jättefin strand här och idag är det lördag så det är jättemycket folk här överallt. Det går inte bara knappt här nu. Det är, bara går det säkert att göra, men det går inte att filma. Går det inte att göra. Nej. Det är för mycket folk. Vi gör inte det. Men det är i alla fall rekommendationen här ställplatsen i Tauro. 14 euro natten och sen har man en badstrand, sandstrand bredvid här. Yeah. Och måndag till fredag det är lite folk. Ja. Hörde jag. Det var därför Ralf satte den här våran husbilsträff på tisdag till torsdag. Det var bara vi svenskar där och en och annan bil. Ja. Och nu igår var det fredag då kom en massa spanjorer då. De är ju där på helgerna då. Ungefär som i Sverige. Ja. Ja. De populära platserna är alltid fullt på helgerna. De börjar bli fullt på torsdag redan. Ja. Ja. Men vi glider in på den här restaurangen där och kollar om vi kan ta lite förfriskning bara. Idag blir det lasagne till middag. Mercadonas egna färska lasagne. 2 portioner. Tog upp den i frysen förut och nu ska den in i omnia. Vi ska stycka den broderligt. Lägga den i omnia så värma lite. Kanske lite egna ingredienser på lite grann. Det får bli dagens middag. Restaurang nu va? Där borta. Ja. En öl. Ja. Och där är ju strandbaren då men det ser väldigt fullt ut. Vi ska hitta någon bordet, 2 stolar till oss bara. Det räcker ju. Ja, jag beställde en kanna med 2 glas, 2 sangria. Vi fick kanna dela på 2 med en gång. Det är en halv liter sangria där nästan. Det duger la? Ja. Fattas det något i din sangria? Banan. Hon fick inga bananer. Jag har 3 stycken skivor där ser jag. Hon kan ta bananerna på mig om hon vill. Ja. Ja, det räcker med den här baljan här nu. Ja. Han frågade om menyn där. Vilken god mat de hade där då. Jag såg alltså gick förbi den. Vi kan ju besöka den med. Ja, vi kommer tillbaka hit till den här Tauro. Så kanske besöka restaurangen på båda då. Det är ganska mycket folk på en lördag. Man sitter plats ledig där ute. Så vi sitter där inne. Men det var faktiskt bra. Ja. I svalan här inne. Det är inte riktigt varmt. Sitter på terrassen där. Och jag såg den maten de bar ut där nyss. Det var sån här heta räkor i sån här keramikskål. 3 stycken gick han ut med. De kokade fortfarande. Fan vad gott det såg ut. Det är typ en sån här typ soppa. Med räkor och skaldjur i och fisk och sånt där. Väldigt trevligt ut. Men. Och kommer tillbaka till Tauro och tar en natt här på vardagen så besöker vi den där restaurangen. Men vi får se. Det är så mycket vi ska se. Ja. Vi har ju bara påstått det. Ja. Men vi kämpar gör vi. I april ska vi göra. Ja. Nu skålar vi och njuter av det här lilla vi har fått. Det är annat än man kan ombestämma sig, eller hur? Vi tog fram en meny här för det såg väldigt gott ut. Den suger tarmen lite. Jag lägger vi lasagne i kylskåpet och tar den imorgon. Vad vill du ha? Och menyerna är på även på svenska här. Det är en turistort så att det finns alla språk i meny. Även finska, norska och danska och allting. Kolla på vitlökräckor. 12,50. Jag undrar vad de hade i den här soppan. Undrar vad räksoppan är för skaldjurssoppa. 8 euro. Jag tror att jag tar den. Skaldjurssoppa. Det låter väl gott, skaldjurssoppa. Det vill heta räkor. Den tar jag. Vitlökräckor. Ja. Det tar vi. Ska vi ta någonting sånt eller? Bröd och aioli? Jag vet inte. Vad tycker du? Bröd och aioli, 2 euro per skalle. Ja, vad fint det. Det passar ju. Ja. Ja, det gör vi. Vi tar bröd och aioli med. Ja. Vi beställer det gör vi. Ja, där kom maten in. Min bubblar inte på tallriken alla varv. Du tog skaldjurssoppa, du tog vitlöksräckor. Ja, just det. Det bubblar som attan förut. Det är sån här lergryta de har gjort den i lerform. Den är nog ganska varm den här formen också, så jag tror. Man tycker du bränner fingrarna och näbben. Ja. Ja. Det finns kall sangria. Nej, då äter vi bon appetit, så lite lättare lunch här blir det. Ja. Vi får se vad det blir ikväll sen. Det är satt som ett smäck. Man lever varje dag. Ja. Ja.
Vad ska vi på Mercadona göra? På restauranger överallt? Ja, Ja, vi kan äta ute i praktiskt taget varje dag om vi vill. om du vill. Ja, Men det är mysigt att äta hemma också. ja. Och med katterna så. Ja. Så att, ja. Det satt som ett smätte här och jag, i proppet. Jag fick 3 räkor av dig. Ja. De var riktigt goda, hennes vitlöksräkor där. Hon prickade rätt. Jag trodde att det var den där vitlökssoppan de hade där ute. Va? Men det var, eller skaldjurssoppan de trodde de hade på den här tallrikarna. Men det var det med vitlök och räkor. Och det äter man ju bara vitlöken igen, eller räkor egentligen då, så lämnar man kvar det här andra då. Ja. Men de var riktigt heta var de också. Ja. Fy, älskar vad mätt jag är. Min sangria är slut, men det har lite bedövning kvar så jag... Ja. Vi tar det här sangrian här nu, så tar vi notan och så får vi bilen igen och hälsar på katterna. Ja. Så imorgon så vandrar vi vidare härifrån. Det blir Puerto Moga. Ja. Ja. Som vi sagt tidigare, vi kommer vara på den här kusten ett bra tag här. Det är ingen mening bara här nere denna veckan och norr om Las Palmas nästa vecka ner hit igen. Så vi har så lång tid på oss va? Så vi får röra oss sakta. Vi kommer nog röra oss här nere ett bra tag i alla fall. Mellan Playa del Ingles och Moga. Vi ska träffa din kompis i Lucia där någon gång. Hon kommer ner hit och stannar några en vecka tror jag var. Så det blir så. Och Ralf ska vi träffa någon gång också. Han bor i Playa del Ingles då. Vi frågar han om bungalows. Jag tror att vi har hittat hem. Ja, vi har hittat hem. Ja, det är jättefint här alltså. Vi var inne och kollade på lite bungalows, lite fastigheter och så va. De kostar mellan 190 000 euro till 300 000 euro. Nej, ja, uppåt. Ja, där någonting då. En lagom sådär, en tvåa sånt där. Vill man ha en trea så blir det lite dyrare kanske. Ja, Ja. Men blir det något man köper här nere så borde det faktiskt bli Playa del Ingles. ja. I så fall. Om man fastnar för det. Men det är ett par år framåt i alla fall. Vi får känna pulsen först. Det går ju bra att åka med husbil än så länge. Ja. Så det kan vara en framtida plan. Steg 3 i livet. Solsäkert ställe alla fall är det ju. Ja, svep i sangria nu så... Nej, jag sveper ingenting utan jag sitter här och njuter. Kanske jag får beställa öl till då. Jag gör nog det. Beställer en öl till i alla fall. Suttit där nere i alla fall en 3 kvart. Ja, vi har ju bara semester varje dag. Ja, vi har semester varje dag. Inget förvärvsarbete här inte, utan vi bara njuter av livet nu. Bra det. Nej, då får vi beställa en öl till. Etta belåtna. Yes. Ja, det var så dyrt heller. 8 enheter köpte vi. 2 vitlöksbröd. Jag tog vitlöksräkor, jag tog fisksoppa, varsin sangria och så varsin öl. Ja. 39 euro. Helt Ja. överkomligt. Ja. Det här kunde vi tänka oss varje dag. Ja. Men det går ju inte. Vi ska köra också. Så är det ju. Ja, nu går vi till bilen här och så tar vi hand om katterna. Så syns vi nog imorgon igen. Ja.